Åh, sådär ja. Vill du ha det levererat till huset? Åh, ja tack. Vi har lite bråttom. Ska bli. Specialleverans! Tack så mycket. Tackar. Tackar. Åh, hej. Jag heter Danessa. Och det här är min bästis Sprint. Det är vår tur att laga middag för kompisarna ikväll. Inget gör oss så glada som att ta hand om våra vänner, eller hur? Ni kan väl följa med? Häng på! Sprint älskar att springa, det gör vi båda. Men ibland när han blir för uppspelt... Så kan såna här saker hända. Wow! Färdigblandat! Ni tänker ju på allt. Vi kom tidigare för att hjälpa till med festen. Åh, har du slagit dig lite? Ja. Åh. Känns det bättre nu? Som jag brukar säga. Det är kul att springa fort, men sakta alltid ner för att hjälpa en vän.